Men så jag fick ju ta ett extra knäck förra sommaren och sälja lite konst i gårdarna i Småland där omkring då. Och jag gjorde detta då och det var ju fina grejer, vet du. Det var ju så här Rembrandt, va? Och det var Monet och det var Miró. Allting hade jag gjort själv. Och detta gick jag då och sålde där i gårdarna och ja, så här gick det då. När jag kommer vara till Vireda för att få sålt min konst var min resa redan dömd att nå sitt slut. En nasar ur tiden som sedan länge varit glömd månglar tavlor som jag tror du sett förut. Men med tapperhet i steget och en välsmord gammal trut gick jag in på gården för att sälja konst. Tjenare, och hur är läget? Har du tid i en minut? Du ser ut att äga blick för färg och konst. Han var gammal, gul och vresig och hans tänder hoppade bock. Karl var hämtad från en film av Lars Molin. Men som plånboken var reslig och hans gumma trind och tjock så drog jag valsen om i ros och min kusin. Och jag rådnade smått för läget när han köpte utan prut 15 tavlor av förfalskad äkta konst. Tjenare, och hur är läget? Och från gården smet jag ut. Fint att råka folk som äger blick för konst, sa jag. Så jag vandrar glad i hågen genom Smålands mörka skog och jag tänkte på all kosing som jag fått. På kvällen kom jag fram till Gyllene Utten, vilken krog du, syd om grännaren ser ut som ett helt slott. Ja, jag var hungrig och benägen på en vodka absolut och jag beställde vätteröding kökets konst. Tjenare, och hur är läget? Kypan sprang som eldfängt stut. Ja, det kanske får förklara. Kypan sprang alltså som en tjur med eld i baken fram och tillbaka till mitt bord hela tiden. Källström ska inte vara någonting med innan ni stänger nu. Innan ni stänger! Herregud, så jag. Spring ner i vinkällan, ta fram det bästa vinet du har. Snåla inte på konjaken, ta lite ostkaka med strö, lite sån här sockerlikör över. Låt det bara drivas in här på borden. Mat och dryck, mina vänner. Allting var som konst. Nästa morgon på en brits av sten och plast. Jag stod anklagad för grovt förfalskeri. Så vad hade jag att säga? Jag bekände i all hast. Jag är skyldig, sa jag, vilket klanteri. Ja, gubben hade koll på läget och jag säger det rent ut. Dessa sedlar som man gjorde var en konst. Tjenare, och hur är läget? Om en månad släpps jag ut och då ska även denna tavla bli till konst. Ja, då ska även denna tavla bli till konst, du. Ja, då ska även denna tavla bli till konst. Tusen tack, tack. Jag ska avsluta min lilla session här och önska er hjärtligt.